Men det är inte så att du springer på någon på stan som säger så här: öpp, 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 öpp. Jag har ju betalat din lön här. Swisha tillbaka. Ja, exakt. Swisha tillbaka nu. Nej, inte än. Det kommer väl snart då. Man skjuter alltså 8 skott på mål framåt. Alltså 8 skott? Alltså 8 skott. Det är det sämsta sedan 2015. Säg bara vart, hur det ser ut just nu. Figge säger att de åker ur, det är klart. Ja, det här, jag är alldeles yr av all statistik vi fått idag. Fan, det bara pulsera i vagen nu på mig. Studio Oddset Hockey är tillbaka och idag har Figge grotta väldigt mycket statistik. Den mest intressanta statistiken i SHL. Ja, statistikglasögon är putsade. Jajamensan, det gör de. Det kommer bli en del Färjestad, en del Brynäs. Vi ska gå igenom. Spännande. Modo tog sin andra seger i helgen och Mattias Nolinder är med oss om en liten stund. Och så har vi tagit fram det bästa från veckan i form av mål och tacklingar, Tella. Ja. Det är väl alltid trevligt med tacklingar. Jag tycker det är en viktig del av sporten. Mm, och Tellan, du ska ju snart på semester här. Ja. Är det för att du läser på oss? Lite grann, va? Jag behöver, ni behöver tid från mig i alla fall. Få upp lite positivitet i det här rummet. Mm. Fast Figge har börjat bli lite mer negativ. Jag tycker att alla åker på semester till höger och vänster. Det är bara jag som sitter stadigt här på något sätt. Ja, då kanske du funderar. Vem kommer att ersätta Tellan här ute veckan? Kan jag berätta att vi gör lite skifte. Vi tar in Niklas Pajen Persson, sportchef i AIK, kommer att gästa oss och sitta i Tellans stol här. Så ta chansen redan nu. Vad vill ni ställa för frågor till Niklas Persson, sportchef i AIK? Vilken sportchef i svensk hockey tycker ni har lyckats bäst utifrån förutsättningarna? Kommentera vad ni tycker. Det blir sportchefstema nästa vecka. Men idag alltså har vi Mattias Nolinder med oss, Modobacken, Swish-värvningen med oss på länk. Vad tycker ni om hans inledning av säsongen här sedan han kom in i Modo? Nej, men han är ju snabb och kvick, liksom, bra blick och hela den här biten som vi kan innan. Han har spelat lite mer defensivt borta i Nordamerika. Kanske lite mer offensivt skulle man vilja se honom i Modo här. Men vi pratade lite grann om här innan programmet. Vad hade Modo varit utan honom? Mm. Ja, det vet vi inte. Din känsla, Figge? Det är spontant så... var inne och kikade på hans statistik lite på internet. Där stod det att Kahn var 185 cm lång och 88 kilo. Det är inte den känsla man har. Nej, om honom. Inte. Nej, men så här, det, alltså, han har någon ju... Någon som varit inne och tryckt upp lite siffror. Ja. Antagligen, skickat in egna grejer på lite aspekt. Nej, men han äter ju mycket mer istid. Han är ju viktig. Du sa det innan vi satte igång här, Fredan, att vad vore Modo om man inte hade han i laget? Och jag tycker att det summerar hans första tid väldigt väl. Mm. Och jag var ju på matchen här när Modo vann mot Skellefteå. Vilket drag! Ja, men berätta, hur var det? Va? Och vilken kämpaseger i Modo. Exakt så här måste man spela. Och jag hade så pass kul så jag har fått en vag i ögat till och med. Är det så? Ja, ni ser väl att det är lite röd i ögat här. Det var inte så att det slog i huvudet i någon bokkant eller något sånt? Nej, inte så var det. Men en härlig kämpaseger av Modo. Ett bevis på hur man måste spela i den här ligan för att vinna matcher. Såg du hela matchen eller? Det gjorde jag. Ja. Varför frågar du? Nej, jag undrar. Tänk på vagen, tänker jag. Nej, du är tvungen att lämna på grund av vagelincident. Nej, det är Figge som brukar lämna i pausen. Va? Vi snackar mer Modo och Mattias Nolinder strax. Men först, veckans mål. Veckans första mål hittar vi från nykomlingen. Och lyssna nu, topplaget Brynäs här i segermatchen mot Luleå, Tellan. Vad hände? Ja, verkligen. Topplaget Brynäs som har verkligen lyckats med de värvningar och de killar som har kommit med från Allsvenskan tidigare. Men här, den frysningen där, jag tror att det är Mix Indrasil som fryser backen och när han släpper ut det till höger då, är ju fantastiskt fin. Och sen den här, tänker jag, den frysningen. Ja. Som gör att backen blir stillastående och sen är det bara smärt. Fan, det här är textbook. Det här fick jag lära mig av tränaren jag hade i klåten, att det här är det optimala sättet att avsluta en 3-1 på. När du går från kant uppåt, ner till samma kant och över. Mm. Är det så eller? Är det jag vet inte. Jag, men jag tänkte att man det har tagit det från mål. Ja. Jo, precis. Men det fick vi. Vi kunde ha frysningen där som gör att backen blir stillastående också. Han kommer in och så släpper han ut den till kanten. Och så. Men vi kunde ha 3-1-övningar på träningen. Då fick vi endast göra det, alltså den motion. Liksom. Jag tänkte om det var någon... Vilken gubbe var du i den 3-1? Man roterar ju. Roterar runt. Ja, kameraman. Ja. Nej, men jag tänkte om det låg någonting i det, att det är så här, nej, men det är skitjobbigt att gå upp åt sidan, inte fan jag. Nej, jag ville bara kolla. Men till sist, men visst, här känner man att det lyser självförtroende i Brynäs. Jag är svårt att säga att det skulle hända om Modo kom in 3-1. Ja, det skulle vara lite mer. Känner ni det? Mm. Det skulle vara lite mer ström i slagskott. Passning ut i kanten skulle studsa över bladet, känns det. Förra veckan visade vi en propp
propp. Men den här veckan så är det ju veckans proppar, Tellan. Mm. Men det är väldigt kul med tacklingar, tänker jag. Vi behöver inte bara vissa mål. Det är en stor del av sporten, tycker jag, i tacklingar. Har vi första, kommer andra och så har vi tredje. Det är Örebro mot Malmö, men där kan man ju tycka så här, varför vänder han ryggen mot också? Det är livsfarligt där. Klassisk forecheck. Mm, verkligen, hårt jobbande. Det här är ju, kommer ju vara på alla... Tränaren kommer ju visa det här omklädningsrummet sen, garanterat inför nästa match. Det är så här vi ska jobba, grabbar. Här ser ni. Fan, hur kommer det sig att du missade Lodins proppar här, Tellan? Jag var ute på X, tidigare Twitter, och svingade lite om det. Såg du dem, eller? Ja, jag såg det. Men vi har ju max några sekunder. Jag vill få ut max. Du fick jag med tre istället för bara en. Du kombinerade ihop dem. Ja, alltså. Snyggt, va? Ja. Det är bra, kul. En härlig forecheck. Figge, du har ju tagit fram ett mål här, men vi hinner knappt se pucken här. Nej, jag är inte det. Det här är jag svag för. Ditt veckans mål. Ja, absolut. Från Ängelholm. Ja, och det är mycket som är fint i det här. Dels med själva spelet, alltså hur pucken går. Att den går från lågt till högt. Och att som man där uppifrån, som Eke Ståhl Jonsson får göra här, kliva in i skottet. Sen, vi har ju pratat om det 1000 gånger, rekylen från nätet. Exakt. Det är 90-tal. Det här är liksom goals, om man ska säga så. Ja. Det är så jävla snyggt. Och två skymningar av Linköpingsspelare. En högt och en lågt också på målvakten. Plus att målvakten säkert blundar också för att den är stenhård. Ja. Men att komma in där, Eke Ståhl Jonsson, upppeggas och bara trycka på. Mm. Vilken känsla. Som att kliva in i en hel volley i fotboll ungefär. Det har jag aldrig gjort, jag vet inte. Nej, jag som aldrig tagit ett slagskott, är lite nyfiken. Hur känns det när man får den perfekta? Känner man men först och främst så känner man innan. Du vet, du ser ju att det kommer hända. Ja. Liksom. Men sen när du får träffen, allt är så mjukt. Klubban, handlederna, allt är liksom så följsamt. Man vet om att den kommer gå in. Ja. Men tvärtom då, när man känner att man inte får träffen. Hur känns när man duffar lite, den går lite för långt bak på hälen. Ja, det gör ju ont i axlar och skit då, när man missar den där. Men det gjorde det inte här för Lukas Eke Ståhl Jonsson. Rögle är Modos kommande motståndare och därför ringer vi upp Modos Mattias Norlinder. Då är Mattias Norlinder med oss direkt från Fjällräven Center. Är Hägglunds Arena nu för tiden till och med på läktaren. Hur är läget med dig? Det är mycket bra. Eller? Jo, men vi har det alltid bra här i studion. Du säger jag har med mig några eminenta hockeyexperter här, så det känns väldigt tryggt. Hör du, comebacken i svensk hockey, hur var det för dig hittills? Jag tycker det har funkat bra. Hade väl början lite, för du tyckte jag, med lite större is, men jag tycker det har funkat bra. Jag och Paul tycker jag har fått en bra roll och liksom, jag tycker vi funkar bra med varandra också. Fan, tjusigt. Jag måste ta tag i en rosa elefant här i rummet. Du blev ju en så kallad swish-värvning. Det har ju jag aldrig blivit. Men vad fan, vad innebär det här som spelare? Vad medför det hos dig liksom? Framförallt kul. Men samtidigt, det blev så jäkla mycket skriver om det. Som det inte vi har typ varit förut, vad jag har läst i alla fall. Ja, men känner du en speciell... kan det vara så att man kan känna minsta lilla liksom tyngd på axlarna av en sån sak, eller känner du att det är lite skitsamma? Alltså nu efterhand så tycker jag bara det är kul. Framförallt när från stan och så har man spelat för, så är det, tycker jag, är kul att säga att fansen tycker om det så pass mycket. Ja, snyggt. Men det är inte så att du springer på någon på stan som säger så här: öpp, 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 öpp. Jag har ju betalat din lön här. Tillbaka. Ja, exakt. Swisha tillbaka. Nej, inte. Kommer väl snart. Ja, det är bra. Du har ju, sen senast du spelade i Sverige så har du lite erfarenheter med dig från främst AHL och NHL här. Vad har du tagit med dig därifrån? Men jag skulle vilja säga tuffen, tycker jag väl. Man kanske haft en lite mer defensiv roll också. Det har väl hjälpt till också. Bli lite mer rejäl. Så att... Men vem vill du vara ute på isen här? Du säger att det var främst en defensiv roll. Då får ju tanken att du vill vara mer offensiv här i Modo och SHL. Jo, men det tycker jag också att jag var i början här. Ta för mig lite mer än vad man kanske har gjort där borta. Som jag sa när jag var där borta också, min roll var ju liksom, det var ju mest PK och stay at home defenseman mer. Fast man kanske inte är riktigt byggd för det heller, men jag tycker ändå det har hjälpt mig mycket nu när man kollar på spelet idag. Du trivdes inte riktigt som glassing out-gubbe, om man säger så? Ibland behöver man göra det
Ja, vuxet. Men, vuxet. Ja. En statistik som sticker ut för mig, det är att ni som jumbo i dagsläget blockerar minst antal skott. Finns det någon anledning till det, eller jo, är det slumpen? Det är väl kanske lite både och också. Men vi har, jag tycker vi har gått igenom det mycket. Vi har varit lite bättre för det nu de senaste tre matcherna, tror jag, när vi gick igenom det. Men det är fortfarande alldeles för lite. Desperationen att vilja offra sig för killen. Ja, vad fan, det är ju bara gummi. Ja. Men det är väl forward som blockar min skott, eller hur? Backarna blockar. Ja, jag tror jag har en 10-12. Ja, precis. Jag tänkte väl. Ja, det är bra. Du, nu vann ju hemma här i helgen mot Skellefteå. Vad är det som talar för att det ska vända för er här nu? Jag tycker de senaste matcherna vi har spelat bra, tycker jag. Sen är vi väl vi håller lite hårt i klubban. Mm. Så hoppas det kan släppa lite nu framöver. Kommande match mot Rögle. Känslan inför den? Ja, men det känns bra, tycker jag. Jag tycker det var bra gå på träningen också. Härligt, stort lycka till, och vi ses och hörs framöver, Mattias. Tack, Brian, tack. Och Tellan har scoutat Rögle, och Modo har analysen klar för sig hur Modo ska kunna ta sin andra raka match. Ett Rögle som kommer med tre raka vinster, och de är ju väldigt nyfiken här, Tellan. Vad är Rögles främsta styrka och svaghet? Ja, men det är lite olika saker faktiskt, men en av de styrkorna som jag faktiskt är faktiskt den här gruppen som var i ungefär samma situation förra året också, ganska långt in, men lyckades ta sig hela vägen till en SM-final, dock så var det lite utskåpning där. Men det finns väldigt mycket bra spelare i den här gruppen, och nu i år så har vi också två riktigt bra målvakter, tycker jag. Så att, kan de steppa upp och försvarsspelet blir lite bättre, så har Rögle någonting här bra. Mm. Vad är deras styrka då? Svagheter? Det var väl det. Ja, det är ju... Man får välja. Ja, man får välja. Ja. Ja, men svagheten är faktiskt försvaret. Det känns lite virrigt ibland, och jag tycker de åker väldigt mycket framför målvakterna och skymmer dem och hela den här biten, och gör inte så himla bra nerifrån. Så jag tycker försvarsspelet och backarna där kan bli mycket, mycket bättre i Rögle. Mm. Men innan säsongen, hade ni de här förväntningarna på Rögle som hamnar nu, eller känner att de... Nej, jag hade dem mycket högre i tabellen. Ja. Jag tänkte att det här laget ska bygga vidare på någonting som de byggde på förra året. Men jag vet inte vad det är. Det kanske är någonting med ledarbiten eller vad det nu kan vara för någonting. Att de inte får det att funka igen. Liksom. Men för det jag de gjorde förra året, de kom in och vände grejer. Ja, precis. Det var ju defensiven och spelet för varandra. Det är inte riktigt det som sitter än. Nej, jag tycker inte att det kuggar i riktigt på samma sätt som de gjorde förra året. Men däremot så har de ju vunnit nu, som sagt, du sa, i tre matcher i rad. Det har sett lite bättre ut. Laget behöver lite medvind. Liksom. Mm. Hemmalaget Modo har det haft tufft, men till slut så vann man ju hemma här mot Skellefteå, en stark vinst. Och vad är då liksom det här lagets styrka och svaghet, Tellan, enligt dig? Alltså, det är ju inte jättelätt att sitta här och peka på ett lag som ligger där de ligger i tabellen och säga att det här funkar skitbra. Man kommer ihåg Modo från förra året, hur de kämpade för varandra hela tiden och hela den biten. Men om man tittar någonting, så är det faktiskt någonting som de är ganska högt upp i, är i skottsektorn. Mm. Så de skapar ganska mycket farliga lägen i skottsektorn, vilket betyder att förr eller senare så borde det ramla in lite mer puckar också. Så är det ju. Sen tycker jag att Mattias Kalin är en duktig tränare. Liksom. Det visar han förra året. Jag tycker att han håller ett ganska bra lugn även i år också. Mm. Så där har Modo två grejer som jag tycker ändå är en styrka i gruppen faktiskt. Mm. Han borde kunna få det att vända. Men svagheten då? Varför är man där man är just nu då? Ja, Figge kommer komma in lite grann på lite senare också, men det är väldigt mycket mål bakåt. Powerplay 10%. Det finns andra saker också som inte riktigt funkar. Det känns inte riktigt som... Fan, känns det inte lite röjigt försvarsspelet? Det känns som att man överarbetar det här lite klassiska. Klyschor, fan, det går lite dåligt, men man ska hinna täcka det där skottet och man ska ta den gubben. Och det känns som att det är så. Vad brukar liksom du säga? Det kuggar inte riktigt. Nej, precis. Alltså, är du med? Det känns som att de ska göra allting. De borde egentligen bara gå tillbaka och så bara försöka få stopp i spelet. Sakta ner allting. Liksom, för fan. Alltså, till och med så att när man kommer in i anfallszon kanske bara etablera pucken. Frys den i ett hörn. Bara för att få ner lite tempo och kunna sortera ut bättre. Det är lite min känsla. Det finns bra spelare mot dem, men just nu känns det lite grann som du säger att alla spelar lite grann för sig själva. Alltså att, jag tror inte att de gör det med flit, men det känns lite grann som att de är fem individualister där ute istället för ett lag.
Och enligt sportchef Gradin så försöker man göra allt här nu för att förlänga kontraktet med Kalin. Tycker ni att det är korrekt? Jag gillar kontinuitet. Jag tycker att han visade förra året vad han kan. Jag tror att han kan vända det i år också. De är ganska lika, de tre båsen. Kollegor? Det är väl, ja, det är väldigt harmoniskt och det trivs jag med. Mm. Den typen av coachuppsättning. Men fan, skulle man behöva någon som kanske är lite mer eldig? Ja, det är kanske där det händer något. Man förlänger med Kalin men man ändrar konstellationen lite grann. Man kanske kan vrida lite där på något sätt, jag vet inte. Eller kanske få upp tempen hos de andra, jag vet inte. Man skulle nog må bra, tror jag, kanske som spelare men även som publik också. Kanske se någon form av liksom energi, hetta i båsen. Ja. Det kommer en väldigt lätt fråga. Har du ett namn? Nej, till jag sysslar inte med sådana gissningar. Nej. Sätter punkt där. Och hur tror ni där hemma det kommer att gå för Modo i år? Kommentera gärna så kommer vi kommentera vad ni tycker också. Hur står sig Modo statistiskt från tidigare års bottenlag? Detta och mycket mer kommer nu i Figges fina spaning. I Figges spaning så inleder vi med där att Figge då jämfört Modo med förra årets bottenlag Oskarshamn. Vad har du hittat? Det är väldigt nyfiken på. Ja, nej, jag ska absolut inte måla fan på väggen. Nej. Det ska jag inte göra, men jag hittade en liten intressant spaning. Mm. Mål i Modoläget har jag faktiskt hittat att just nu så har man släppt in 42 mål totalt på 11 matcher, vilket är ett snitt på ungefär 3,8. Det gör att man är på pace att när säsongen är slut att man har släppt in 198 mål bakåt. Förra året när IK Oskarshamn åkte ut så hade man släppt in 197 mål. Uff. Snarlikt. Ja, det är lite läskigt. Ja, läskigt. Eller? Och som det inte vore nog så har Modo nu gjort 23 mål framåt på sina 11 matcher, vilket är ungefär 2,1 framåt per match och i pace på 109. Vad tror ni att Oskarshamn hade i fjol? Ja, du måste ju vara väldigt nära då, eftersom du ser så glad ut. Man hade alltså gjort 110 mål framåt. Ja. Vad får du ut för tankar av det här då? Nej, mer att jag bara tycker att det är intressant då, hur man kan ligga så pass nära varandra. Lite läskigt kanske. Säg vad du tycker egentligen. Nej, jag tycker inget mer om det. Jag säger bara hur det ser ut just nu. Figge säger att de åker ur, det är klart. Vi behöver inte spela klart. Modo måste upp i statistiken där. För att det ska lösa sig. Ja, och det är väl kanske inte någon liksom supergeni sak att säga att man ska ha mer mål framåt och släppa in färre bakåt. Jag tyckte bara att det var intressant att de landade på ungefär exakt samma siffror. Ja, men vi får ju kolla det längre fram då med jumbolaget då och så jämför vi med Oskarshamn. Vi får se vad som händer. Väldigt nyfiken, vad har du mer hittat i dina statistikglasögon här? Ja, men nästan om vi ska kolla lite kort på Luleås senaste match. Många som har varit inne på det. Men man skjuter alltså 8 skott på mål framåt som hemmalag. Det är det sämsta sedan 2015, alltså 9 år sedan. Ja, det här tog väl riktigt hus i på Twitter också, eller X som det heter nu. Ja. Fans, de är inte nöjda med det, ska man ju inte vara. Alltså 8 skott på... Men det är bara för att man har blivit offensiva, Luleå. Man förväntar sig mer där uppe. Ja, man vill ha framåtlutat och sånt. Nej, jag skojar bara lite. 8 är ju... Ja. Ja, det är helt otroligt, men man var inne på det. Jag såg Bulans intervju. Det är ju alltså, det är en platt match. Det är sådana matcher som de kommer komma. Liksom. Jag tycker inte man behöver oroa sig så jävla mycket, men det var ju minst sagt noterbart. Alltså 8 skott. Men då är ju frågan här, med 8 skott mot Sotellarna, behöver man duscha som mål? Alltså jag är ju hellre 40 skott på mig än 8. För 8, då står man ju och blir lite nervös. Du vet, så här, när det är 2-0 eller någonting. Jag kan inte släppa in någon nu. Liksom. Statistiken går i ett helvete. Liksom. Vad kan det vara? Kan det vara ett skott var typ 9:e minut? Alltså det är mycket. Den är kämpig. Ja, den är tuff. Ja, och Luleå åkte alltså på pumpen mot Brynäs. Nykomlingen som just nu är ett topplag i SHL, ska vi säga. Och det är inte bara i tabellen. Det är även i några statistiska... Ja, hittar, absolut. Eller? Här, nu ska vi upp på läktaren. Åh, vad härligt. Skönt att lämna isen lite. Ja. Ja. Nej, men så här. Brynäs IFs uppsving är ju helt otroligt. Vi var inne på det lite inför den här säsongen. Att säsongen som man hade i Allsvenskan. Kanske bra för att få tillbaka publiken lite. Man lyckades vinna och bli ett vinnande lag. Det har man ju tagit med sig nu. Så jag kikade lite på publiksnittet. Senast man var i SHL, då låg man på 6357 åskådare per match. Och nu ligger man på 7523, vilket är... 1166
bättre den här säsongen då. Och räknar man lite på det här, om man tar på sig sina mattesnilleglasögon, yeah, så säger jag att en snittplåt kostar ungefär 220 spänn. Kan det vara rimligt? Ja, ja, något sånt. Köper det. Då gör man alltså i biljettintäkter då 260 kake mer än vad man gjorde senaste SHL-säsongen per match. Vilket är ungefär 6,7 miljoner per säsong. Det är ganska fina pengar att få in. Verkligen. Om man lyckas hålla det här. Siffrorna här, de är granskande och undersökta och... Nej, jag säger ju att vi... Det är en liten killgissning. Vi gissar på att en snittplåt kanske, ja, kostar 220 spänn. Jag vet inte, vad hade du gissat på? Jag hade gissat på någonting. Jag tycker det bara är intressant. Med pengarna och hela upp, det är ju fantastiskt om det här nu är så. Att de får in så mycket pengar. En räkning med lite rundade hörn, om jag säger så. Och hockeyn, men det är starkt. Hockeyn är stekhet i Gävle. Den är ju det, och de spelar ju faktiskt jävligt bra hockeyn också. Mm. Vore intressant att höra vad ni tycker där hemma. Vilket är SHLs bästa publiklag just nu? Ja, jag vet det är svårt, men försök vara lite objektiv i kommentarerna här nere. Vilket är bästa publiklaget just nu här? Bra publiksnitt i Gävle, men du har ju även hittat en grej här med utvisningsminuter som jag tycker är väldigt intressant. Jag är imponerad av din helg. Känner du att du spretar lite nu? Det är högt och lågt. Vi kollar alla möjliga känns typer. Känns exakt som dig. Ja, fan, utvisningar. Och då har jag valt att kika lite på Färjestad. Det har också många varit inne på innan, att man tar lite för mycket utvisningar. Något som är imponerande är att man ligger tvåa i serien och gör flest mål. Ändå har man tagit flest effektiva utvisningsminuter av alla lag. Man har tagit 110 minuter. Och det är ju liksom 10 minuter per match. Det är för mycket. Man brukar ju, brukar man ta som mål att ligga på ungefär 2-3 utvisningar per match. Ungefär. Det är ju väldigt, väldigt mycket. Man har redan nu tagit 50 stycken 2-minuter. Och det är 9 fler än den som... är näst sämst, får vi ändå säga, som är Skellefteå. Och kollar vi på andra sidan så hittar vi ju Brynäs IF som vi har plussat mycket på här nu. De är ju bäst i klassen. De har endast tagit 44 effektiva utvisningsminuter. Och kollar man skillnaden här, det är ju liksom, det är en hel match. Det är väldigt mycket väldigt tidigt på säsongen där man ska spela en man mindre om man skulle jämföra på så vis. Ja, det kanske inte håller. Men samtidigt, det här måste ju göra då att Brynäs är väldigt bra i... Det har du rätt i, Fredrik. Yeah. För kollar man procenten så är BIF, Brynäs IF, bäst på sina 90,5% och Färjestad i 12 i ligan på sina 75%. Det här, ja, det kanske låter lite negativt mot Färjestad, men kikar man med de positiva glasögonen, tänk när Färjestad lyckas liksom få koll på det här. Fan, man kommer ju bli oslagbar alltså. Tällan, köper du det här? Du sitter och småler här borta. Ja, jag är helt... Lika imponerad helt, jag är... Ja, det är dags för en golfapplåd, tänkte jag säga. Ja. Ja, men imponerande, du ser alldeles svettig. Ja, jag är fan, alltså, det är läsa vilken, det här, det, fan, man blir ju lite snurrig i kolan. Alltså. Ja, jag avbryter det här programmet, men vi, ja, vi går ifrån. Vi går vidare. Kan inte bli bättre än så. Vattenpaus skulle vara något. Ja. Vill du ha mer statistik? Jag kör. Har du fler där? Nej, men jag har en till, och den här vet jag inte riktigt vart jag vill komma med den egentligen. Nej. Mer än att jag tycker att det är intressant där jag har ställt Växjö Lakers mot Färjestad i de interna poängligorna. Mm. Lite olika typer av lag får man ändå säga. Ja. Ja. Om man kollar på Växjös interna toppliga, då leder man den på 5 poäng. Och kollar man bara topp 5, så nu kommer jag inte, jag kan räkna upp namnen lite snabbt. Eller det behöver jag inte, men man leder, det ser ut som följande. Man har 5 poäng, 5 poäng, 5 poäng, 3 poäng, 5. Ungefär så. Det här är också intressant. För går vi över till Färjestads topp 5, där har man alltså 17 poäng, 15 poäng, 11 poäng, 9 poäng. 8 poäng, om vi kollar topp 5 i deras interna. Jag vet inte, vilken match skulle ni helst vilja se av de här lagen spela hockey? Ja, men alltså, jag förstår exakt vart du vill komma. Ja. Men jag skulle vilja, jag vill se Brynäs. Ja, du tar till. Men så här, det som är intressant i det här är att det skiljer endast 2 poäng mellan den här lagen. Mm. Ett ganska tydligt bevis på att man kan spela på lite olika sätt och ändå nå... Verkligen. Ganska schyssta resultat. Mm. Ja, det här, jag är alldeles yr av all statistik vi fått. Det har vi aldrig haft så mycket text på skärmarna här bakom. Så fan, det bara pulserar i vagen nu på mig. Är det någon av de här liksom, statistikerna som ni känner är lite roliga? Nej, men... jag gillar den sista ändå. Att det bara skiljer 2 poäng med tanke på hur stor skillnad det är i poäng gjorda individuellt. Mm. Den är ganska intressant faktiskt. Mm. Wolf?
Ja, men jag håller med Tellan. Mm. Vi kör ju alltid Tellan mot nickedockorna här. Ja, exakt. Mm. Och vi måste faktiskt gå vidare på jammet. Då slänger vi upp omgången som kommer här i SHL. Färjestad möter Skellefteå borta på torsdag. Växjö möter Örebro. Spännande ser ju Luleå kommer att reagera här. Man åker alltså till Göteborg för att möta Frölunda. Vad är det någon av de här matcherna ni känner? Här kommer jag bänka mig i soffan. Ja, men jag tänker kika lite den, och det är väl kanske för att jag har ett litet förflutet i Frölunda. Det är lite rivalhatmöte lagen emellan. Jag tänker inte nämna finalserien 96. Nej, då det får någon annan göra, men det finns lite glöder. Mm. Ja, men jag väljer Brynäs HV. Vi har pratat om Brynäs väldigt mycket i det här programmet, men sjukt imponerande faktiskt hur de har tagit sig an den här början av den här SHL-säsongen. Och så har vi då ett HV där man är i botten igen. Mm. Abbott ska vidare till Carolina. De får börja om igen. Alltså de får inte ordning på det där riktigt. Nej. Det är någonting som inte riktigt stämmer. Spännande att se vad som händer. Vad ska du kika på? Ja, men jag kommer nog gotta ner mig i soffan där med lite popcorn och kolla Skellefteå-Färjestad, en så kallad toppmatch här. Popcorn? Du ska inte göra då tuna taco som vi fick lära oss förra veckan i Studio Oddset? Ja, men om du var vaken då, det var alltså på helgerna man skulle äta. Oh, okay. Det här är en torsdag, jag håller mig lite slimmigt. Okej, okay. Och du trycker på helgen. Men Skellefteå-Färjestad. Mm. Skellefteå som har lite problem just nu. Och enligt mina kompisar som jag var och kollade på matchen mot Modo så kommer Skellefteå åka ur. Vad tror du om det? De var inte nöjda. Det är ännu en förlust. Men det finns ju något där. Man har inte alls vunnit. Man har vunnit en av senaste fem om man inte är helt ute. Och så får man Färjestad på besök. Vad kommer att hända i Skellefteå? Ja, men alltså Linus Söderström har ju sedan han kom tillbaka inte spelat på den nivån som han kan heller. Och det är väl ganska... Alltså har man missat hela försäsongen och hela den biten också och inte spelat så kommer det ta lite tid när man kommer in i det. Sen har de några andra som kan upp och leverera också. Men där tror jag är den stora grejen för Skellefteå. Mycket spännande matcher har vi framför oss och vi tackar för idag. Nästa vecka kommer vi ha ett litet sportchefstema då Tellan är som sagt på semester och vi har Niklas Persson här, sportchef i AIK. Så ställ och kommentera gärna frågor till honom som vi kan lyfta där i programmet. Och så ses vi ju redan i slutet av veckan här, Studio Oddset Hockey Weekend som kommer på fredag. Och glöm inte att prenumerera, följ oss på YouTube och med de orden så säger vi tack. Och hej för idag.